Krippa sitter just nu häktad, misstänkt för misshandel mot sin nya tjej Linnea. Och om man ska tro på Krippas familj så låter det som att Krippa ska vara oskyldig och det är Linnea som ljuger och försöker sätta dit honom. Och precis innan nyheten om att han var häktad kom så vart också alla hans sociala medier hackade och någon till och med raderade hans YouTube-kanal. Men vad är det som egentligen händer kring Krippa just nu? Det ska vi ta reda på i den här videon. Allt började med att Krippa och Julia gjorde slut med varandra. Och ganska snabbt efteråt så skaffade Krippa en ny tjej, den betydligt mycket yngre Linnea. De två verkade lyckliga med varandra och följde med på Jocke och Jonas diverse semestrar. Och både Krippas och Linneas sociala medier visade en bild av ett lyckligt par. Så sent som på julafton så laddade de två ut bilder på varandra och skrev hjärtan. Men helt plötsligt började Krippa berätta om att någon försökte hacka hans sociala medier, men han sa inget om vem som försökte göra det. Men snabbspola fram till den 1 januari så skickar Julia, Krippas ex, tillika mamma till hans dotter, ett meddelande till Clio News där hon påstår att Krippa sitter häktad och att det är Linnea som har gjort falska anmälningar mot honom. Och Julia menar att det även är Linnea som ligger bakom hackandet och raderandet av Krippas sociala medier. Och enligt Julia så ska det här bero på att Krippa planerade att lämna Linnea för att gå tillbaka till henne. Men han ska ha varit rädd för att göra det då Linnea ska ha hotat honom att de kommer att hitta på saker om Krippa. Hon skriver också att det är Linnea som har hackat alla hans sociala medier och att hon har skrivit meddelande till hans anhöriga från Krippas konto. Julia visar också printscreens på sina chattkonversationer med Krippa där man kan se att Krippa har skrivit att hon är psyk, hon hittar på att jag ska ha våldtagit henne och så vidare nu. Hitta på att jag slår henne. Att jag låst in henne och så vidare. Det här ska vara de tre sista sms'en som Krippa skickade till Julia innan polisen grep honom i deras hem. Och Julia visar även en bild där någon skriver att mobilnumret som kan användas för att återställa Krippas Google-konto är Linneas. Och till en början så visste man inte om det här stämde. Men redan samma kväll så gick Jocke ut på sin Instagram-story där han bekräftade att Krippa är häktad. Och Jocke berättar även att han var närvarande på häktesförhandlingen. Jocke skriver: jag älskar min bror och det gör så sjukt ont i hjärtat när man får reda på att en närstående är misstänkt för ett brott. Det kom som en överraskning för oss då vi tillbringat mycket tid ihop med familjen det senaste året. Och jag har aldrig fått anledning att tro att min bror kan göra något sånt här i en relation. Jag vet såklart inte mer än andra om det här och min bror får inte tala med någon så vi har ingen kontakt. Och han fortsätter i nästa story skriva att idag var en svår dag. Jag var som enda anhörig närvarande vid min bror Krilles häktesförhandling då den ägde rum i Stockholms tingsrätt på nyårsdagen klockan 1. Jocke skriver också att han inte tänker ta någon ställning tills dess att det finns mer bevis. Men han har också kommenterat: jag vet vad jag sett och hört och det kommer jag självklart vittna om i rätten om det blir åtal. Men på sättet han skrev i sina stories så verkar det inte som att Jocke själv är 100% övertygad om Krippas oskuld. Men Krippas andra bror Jacke, som själv har erfarenhet av stormiga förhållanden, verkar vara mer övertygad om hans oskuld. Han svarade först på en kommentar som skrev: visste redan från början att denna bruden var psyksjuk. Det ser man på hennes blick. Och Jacke svarade: såg det direkt med, därför jag aldrig velat träffa henne. Och senare gick han även ut med en story på Instagram där han skrev att senaste dagarna har varit kaos. Din familj finns alltid här, Kristoffer, och vi kommer kämpa för dig tills det sista. För vi vet vilket helvete du fått gå igenom de senaste månaderna. Är det en slump att precis innan han vill ta sig därifrån så försvinner hans YouTube-kanal och han blir häktad? Svar nej. Oftast när sjuka personer blir lämnade kommer de göra allt för att förstöra för dig. De tål inte att bli lämnade och då tar man upp alla kort som finns. Och Krippa ska ha suttit häktad i 3 dagar. Och efter häktesförhandlingen vart det bestämt att han ska vara fortsatt häktad då det bedöms finnas en risk att han kan undanröja bevis eller på annat sätt påverka utredningen om han är på fri fot. Och både på Flashback och i sociala medier finns det mycket folk som inte vet vad de ska tro. Den enda informationen som finns just nu har kommit från Krippas bröder, vänner och mamman till hans barn. Som man minst sagt kan tycka är lite jäv i målet. Och det är inte helt osannolikt att de förfinar historien för att få deras familjemedlem att se så bra och oskyldig ut som möjligt. Men Clues inlägg med informationen som han har fått av Julia har också fått en kommentar av Linneas mamma. Hon kommenterade:
Får man verkligen skriva vad som helst med tveksam källa? Vilseledande information i allra högsta grad. Och på morgonen efter, alltså idag den 2 januari, så la Jacke ut en ny story på Instagram där han skrev att ända sedan Clue gick ut med vad som har hänt har flertal killar som varit i relation med Linnea tidigare hört av sig och berättat att de har hittat på samma saker om dem. Och även Krippas kompis Gustav Björklund gick ut med liknande info. Han skrev: behöver jag hjälp? Behöver att alla tidigare killar slash kompisar till Linnea kliver fram och berättar sin berättelse. Har fått massor med meddelanden om att hon har försökt manipulera killar, att misshandla dem och så vidare och så vidare och så vidare. Helt sjuka saker. Finns det fler? Hör av er. Och idag den 2 januari kom också häktesframställan där man kan läsa att saken gäller grov misshandel och att åklagaren begärde restriktioner mot Krippa. Man kan också läsa att Krippa motsätter sig åklagarens häktningsyrkande och att han förnekar brott och att han även bestrider att det skulle finnas sannolika skäl. Men i vilket fall så fick åklagaren rätt. Så Krippa förblir häktad på sannolika skäl misstänkt för misshandel. Tingsrätten skriver: Kristoffer Berg är på sannolika skäl misstänkt för misshandel den 29 december 2023. Så Krippa får återvända till häktet i Kronoberg. Och vad som är sant och vad som är falskt är väldigt svårt att veta. Vad det verkar än så länge så är det enbart Krippas vänner och familj som påstår saker och ting om Linnea. Och det känns absolut inte som att deras uppgifter behöver stämma. Men på Flashback är en populär teori att Linnea ska ha varit väldigt svartsjuk av sig och att de två började bråka och att hon då tog kontrollen över Krippas sociala medier. Och att Krippa, som lever på sociala medier, då får panik. Och samtidigt så vet Linnea mycket saker om Krippa som han inte vill ska komma ut i offentligheten. Så de två börjar bråka och Linnea hetsar honom med att hon kommer gå ut med allt som hon vet om honom. Och att hon ska radera hans konton på sociala medier. Något som hon senare också verkar ha gjort. Och att det här ska ha gjort så att Krippa tappar det totalt. Och Krippa är också bra mycket större i kroppen än Linnea. Så det krävs inte speciellt mycket från Krippas sida för att kunna skada Linnea. Men det är också viktigt att komma ihåg att Krippa inte är dömd. Och jag själv vet inte alls vad man ska tro om hela den här situationen. Jag tror sanningen ligger någonstans mitt emellan det man har fått höra än så länge. Men åklagaren har fram tills den 15 januari på sig att väcka åtal. Så bilden kommer nog klarna till slut.